Men inga tåg. Nej. Det går ju inte. Ja, vi får hålla färget och komma på en lösning. Men om det inte kommer... Pastor bror Ivar Lunne från Pingstkyrkan. Får jag se mig omkring? Ja, visst. Om det inte kommer några tåg. Håll hoppets låga brinnande säring. Men det är omöjligt att sköta en station om det inte kommer några tåg. Vad letar du efter? Finns inte Gud överallt? Jo, självfallet, men nu är jag här i mer profana ärenden. Jaså? Ja, det är ju så att stationen är nedlagd. Och nu har vi fått ett anbud från SJ om att köpa stationen. De jävlarna! Ja, vi blev så glada så. Nu vill jag bara se om lokalerna lämpar sig för våran verksamhet. Så Pingstkyrkan ska bara leka med tåg? Nej, vi vill ha en ny gudstjänstlokal helt enkelt. Är det bra akustik här? Oh! Ja, det var ju inte så tokigt. Och sen ville man på SJ att övergången skulle ske så smärtfritt som möjligt för er del. Åh, det var ju omtänksamt. Ja, intressant. Och vi har faktiskt en syssla som kanske skulle passa er. Vad sägs om att bli vaktmästare hos oss? Ja, lönen är ju naturligtvis inte lika hög som den ni har nu. Men å andra sidan så får ni ju den stora glädjen att arbeta med något meningsfullt. Är ni pingstvän? Nej, men jag är inte ovän med någon heller. Jo, men ni tror väl på Gud? Nej. Vad tror ni på då? Tåg! Det var inte bra. Jaså? Nej, det skulle underlätta om ni trodde på Gud. För vem då? Ja, för oss. Är det för er skull man ska tro på Gud? Nej. Eller ska man tro på er för Guds skull? Nej, nu får vi inte fastna i en massa svåra religiösa resonemang här. Ja, vad säger ni om vårat förslag? Jo, jag ska tänka på det. Det var väl det jag trodde. Så nu har jag tänkt färdigt. Oj, det gick fort. Kan ni riva den här stationen så får ni fixa en plats åt mig först. Ja, men det har vi gjort. I himlen. Nej, men det är inte fråga om att riva. Det är fråga om att bygga upp. Ja, men det fattar. Vad är det som händer? Men det är bara mina händer. Axel, är det han som hoppade? Sören, stoppa honom! Ta den långt till pastor och bilsen så fort du pratar om att riva stationen. Vi får inte göra den för tjänsten, men jag klarar inte detta. Jag förstår. Hur går det, Sören? Jag hinner mig inte redan längre! Vad ska jag göra, Axel? Ta över här! Åh, nu är det otäckt, pastorn! Känsliga personer har blivit att se åt ett annat håll! Men det här kommer att stå ett dyr! Ja, men vad håller ni på med, Axel? Titta där!